då ska vi ta och kika lite snabbt på SP500 och OMX30 och därför den 24 i sjätte. Vi tar SP500 direkt här. Vi kan börja med stoppen som jag har nu ligger på runt 29.31 och skulle det bli en svans ner så går ur mina positioner där gör jag och nu är vi lite och svansar även över all time high. Det är nu i fredags var vi över och gjorde en ny all time high. Så ja, trenden borde vara uppåt nu då, konstant. Så får vi se lite nu. Alltså det är ju, kan man säga, tre vågor i stora. Jag har gått upp en, två, tre. Om man kikar lite så här. Kollar in lite mer på ja, finare tider, typ så här timmar 30 så ser det ut kanske som att det är fem vågor upp, men kollar man på daglig så här lite så där. Ja, det ser ut som kan det vara. Alltså en, två, tre. Ja, så det kan vara en B-våg som har gått upp där. Men ja, skitsamma. Lite mer intressant nu då. Vi kollar på volymen. Jag har tagit datum 20 där. Det har jag visat förut lite att och även talet 2021 också är intressant. Men nu är det i fredags var det hög volym på säljvolymen. Och kikar man lite tillbaka som här 21 september och 21 december så är något som händer där. Och det får vi se. Det kan ju vara mycket stora aktörer som säljer av, men alltså som här att de säljer av väldigt långt ner exempel. Och det är det, de behöver väldigt hög volym när de både köper och säljer. Så exempel, alltså de köper ju inte här utan de får ju köpa där mycket säljor och sånt går in och det värsta stopplossar allt möjligt ryker där det finns likviditet som det heter. Så men lite intressant att det är datum 21 som här också 21. Så ta och det här då. vi går direkt in i 30 minuten här. Kikar man lite som jag följer stopparna här i 30 minuterna så har vi en genom PP Paribas där som heter PNP 53. Skulle man exempel ha köpt nu och tagit den stopplossen eller det pappret där exempel med det stoppet så hade man blivit utstoppad nu då. Och det jag säger med de stora aktörerna håller sig typ runt det alla stoppar och som det ligger. Därför jag behöver visa lite nu. Jag har gjort det väldigt länge här med och haft superkoll på stoppar och sånt och även vad det är. Men sen finns det ju andra papper och sånt om man jag kör ju bara genom PP Paribas där så. Och ja, som exempel skulle man vända ner henne då och bryta neråt från här så är ju alltså runt 28 tusen nivåerna ungefär. Det är intressant för att bouncea ner då på grund av att det kan vara många stoppar här nu. Och de sitter inte fast i dörrarna varje dag så åker ju sakta uppåt. Så jag brukar ju kika veckovis. Vad händer då? Bara går ju sakta uppåt. Jag flyttar ju med hela tiden så. Vi tar en timmes. Hoppa lite fram och tillbaka här. Vi ska ta och mäta. Där får en till upp dit. Så det är alltså 89 punkter. Så 90 punkter kommer in där. Och det är ju 30 stycken som vanligt. Och kikar man så är det ju alltså 49 candlesticks och 9 dagar därifrån till dit. Lite intressant som vanligt. Vi ska ta och mäta därifrån till dit. Nej, men titta. 58 punkter. Så det är ju också 30 som kommer in där. Så, Det är lite
trycker på går sidledes. Lite mer trycker på går sidledes. Trycker halt på och går sidledes. Så har vi fått in någon säljsignal? Nej. Alltså det måste vara väldigt impuls. Alltså helst över 1%. Alltså sådana att det bryter någon trendlinje exempel. Men jag bara cirkulerar. Troligen väntar ut något. Och även lockar in massor då för både nedgång och uppgång. Så och det är ju det när vi går över all time high. Alltså det indikerar jag på att troligen ska vidare uppåt. Men alltså det borde bli en för jag så blir helt övertygad, så vill jag helst ha en jättegrön dag på daglig upplösning. Och det är så bara trycka vidare. Men det är det, kan man säga. Stopparna som satt här är borta. Nästa steg som jag har kikat då, alltså det är på 31-13 nivån här. Och kikar man lite på minilång index, alltså vi tar SP500 här, så har vi den vänta, jag måste kolla på minishorts här, vet du. Så närmast är ju den PP49. 31-13 sitter stoppet på där. Så skulle vi dra på vidare uppåt, så är det något jag kommer att kika på. Den i mån och fall. Och den kommer ju sjunka ner. Så ja, vi får se vad som händer. Men intressant i alla fall. Vi ska kika lite på Icon Ashi på daglig upplösning, så är fortfarande helt grönt. Det är ju rätt nice då. Jag brukar ju följa ungefär med stoppen, alltså 3 dagars mellanrum. Men det är lite med den säljvolymen som var där i fredags. Och man har ju sett lite att det sparkar lite, kan man säga, på lite på säljvolymen hela den här. Så intressant i alla fall. Ja, det är något mer som vanligt som jag har tänkt på. Men vi får se lite om datum 20 håller. 20 har varit väldigt intressant. Som har visat både 21. Här fick vi in datum 20 september som är 3 oktober. Sen brände det neråt. Så där, så. Yes. Ja, vi lämnar och går in på OMX30 som hade en liten röd dag här. Och som nu torsdagen då. Fredagen var ju stängt. Men i alla fall, jag brukar prata om fredagar grönt, så ofta blir det ju rött då, så ja. Det är ju helt sjukt. Men i alla fall, jag har skrivit in datum 20 den då. Så får jag se lite som händer. Stoppen har jag nu på 1600 nivån. Skulle det bli typ ja, som jätterött imorgon eller i veckan, då går ur min position där. Vi ska kika lite på Hacken Ashi. Jag tryckte på, fick en röd. Man tryckte vidare uppåt. Den är fortfarande grön. Och jag brukar ju om, så vi ser, 2 dagars Hacken Ashi är ju ruskigt bra. Alltså. Det är fortfarande grönt här då. Tillbaka till Candlesticks. Vi kan gå in i en timme där, ja. Yes. Här också med stopploss PMP
325 är också borta nu exempel. Och vi gick förbi och pratade om 1621, 1628. 28 ligger ju ungefär det, men vi har gått upp dit, ja. Sen är det 1% idag ungefär. Har fått in en säljsignal. Nej, jag ser mig lite på grund av att vi ser hur vi går till fram och tillbaka som vanligt. Vi har ju, kan man säga, som en liten uppgångstallinje här. Skulle jag bryta den? Ja, men är det, nu är den här botten som sticker ut för mig. Och är vi ovanför det så är det bara uppåt som gäller. Vi kan kika lite på, det har gått upp 62 punkter. Mm. Och kan säga jag har gått 23 punkter så. Intressant. Så även Fippa, det här får hon till dit. Ja. Så sen kan man se som här, så vi tar bort den där. Här var det ju väldigt, kan man säga, kraftigt utbrott candlesticks. Så frågan är om det ska gå ner i den nivån och testa av igen, kanske svansa till ner i den här boxen och sen att det kanske vänder på uppåt. Vi får se vad som händer, men intressant i alla fall, som vanligt. Yes. Ja, jag nöjer mig så. Så hörs vi vidare i veckan, så yes. Hej svej, så ha det så bra.